kan ju ta avbytarbänken också när vi ändå håller på. Hos gästerna har vi på bänken nummer 2, Jonas Larsson. 4, Ayan Le Aden Ahmed. 23, Exxon Laiki. Och en fjärde avbytare som heter Filip Kali. Och i hemmalaget har vi på bänken 9, Emil Lång. 2, Adam Torstensson. 8, Kalle Johansson. 19, Martin Karlsson. 20, Olle Dahl. Och reservmålvakt 23, Lukas Hägg Johansson.